personalen kommer upp med. Nu får vi gå in. Från snickarmästare Karlberg utgick ett påbud att hans lärling skulle gifta sig med hans dotter. Det var första gången detta hände henne, och det hände när Erlander ännu var rikshövding över Sverige. Då var det ännu kutym att bara en som blev havande skulle låta bortgifta sig. Så gjorde också Karlbergs dotter. Tager du Karlbergs lärling eller Karlbergs dotter och blivar en äkta maka? Ja, bra. Tager du Karlbergs dotter, denna Karlbergs lärling, och blivar en äkta make? Högre. Ja! Bra. Gå i frid! Ja, så gjorde också Karlbergs dotter. Och eftersom hon var av månghövdad släkt så varade kalaset ganska länge. Medan den pågick hände det sig att tiden var inne då hon skulle föda. Ja, mamma. Nej, jo, mamma. Men... Jo då, mamma. Jag lovar, mamma. Ja, visst, mamma. Det blev en pojke. Han ska heta Peter. Efter morfar. Jag visste väl att det skulle bli klar. Ja, då ses vi. Hej då. Jag håller masken utan, låta dem tro.
Peder Bengtsson. Ja. Anna Cederqvist. Peter Karlsson. Peter Karlsson. Är det du som är Peter? Jag tror det. Kanske det. Du har helt klart för dig att du har varit i skolan nu. Peter och Peter säger det. Peter och Peter. Jag tror det. Så svar det! Vi har naturvetenskapliga ämnen kvar i det från sitt arbete i den puberteten, va?
vinsterna för videovåldet gör det svårt. Videovåldet är dina föräldrar som alltid bara vill ditt bästa, att det känns svårt ibland. Det förstår jag också. Och det kan du säkert komma hit och prata med mig om också. Men vad ska du säga? Att alltid ohämmat leva ut sina aggressioner, det håller inte. Och det må han sagt. Vad snackar du morsan? Ja, naturligt. Det är min flykt. Om jag har flykt mot mig då? Naturligt är vi många som har flykt mot dig, va? Jag har flykt mot dig. Dina lärare har flykten mot dig. Dina föräldrar har flykten mot dig, va? Alla har vi den flykten mot dig. Jag ser till att du bara kastar bort ditt liv. Det är klart. Om vi väljer att ändå kasta bort det, så det är med... alkohol och narkotika och ont i blodet. Jag har inte kollat igen att jag berättar om det. Nå, din mor, vad sa hon om det? Jag kan inte tala om det, jag har inte tystnat. Hon sjuk i kär. Det ska tala med henne nästa gång vi träffas. Och nu när du kollar ut på mina svåra problem så känns det genom mycket bättre. Då kan vi tala om vilka jävla saker av ditt val. Vilket val? Vilken val? Jag såg dina pappa att du inte har skickat dina pappa till gymnasiet. Jag skickade in dina pappa till gymnasiet, dina föräldrars underskrift. Hur kan du göra så? Jag vill inte. Du vet att det här är ditt eget bäst. Klart att jag ska gå i gymnasiet. Blir det bättre där? Naturligt. Jag blir mycket, mycket bättre i gymnasiet. Ta denna gymnasiet. Och gå till ditt gymnasiet. Det var gulligt. I det kärnas. Sorry, Mona. I don't want to go anywhere. Yeah.
till exempel det, eller ge det fort om något annat. Ta i lite grann på en gångs skull. Okej, så visar ni mig. Blir du glad? Jag vill snacka om det här med.
Du kan väl följa med du också, Peter, och jag ber dig sådär snälla söta med socker på. Lägg av! Men Peter, vad var det egentligen? Kan du inte säga det till mig? Jag hade skrivit en bit. Typ namn på det. Kan inte jag få läsa den då? Nej, jag har ju sett den. Var det bra? Ja, men sluta nu, Peter, lägg av! Det var säkert inte skit. Det är din mamma som är elak. Kan du inte fatta det? Peter, flytta hemifrån. Flytta bort. Vadå? Du får bo hos mig. Du kan bo hos mig tills du lugnar ner sig. Det är okej. Men vad skulle jag föräldrar säga? Om det fixar jag. Jag pratar med dem. För Peter, du måste ju göra någonting. Fattar du inte det? Du kan inte hålla på så här. Fan, vart är du på väg egentligen? Men fan, alla kört om dig idag. Vad var det ni gjorde? Ursäkta dig. Förlåt. Menar du det? Eller försöker du slingra dig undan? Fel med dig, Peter. Det är det att du... Det är bättre så. Nej, det är inte bättre så. Det är ju sämre så. Peter, varför ska allting bli så fel igen? Men hur vill du ha det då? Peter, jag tror det är en hel del saker som jag behöver berätta för dig egentligen. Försöker du vara
Yeah.
Peter har i sin dagbok om det här. Det var den 9 juni och det var en torsdag. Det tycks som om det kan bli en ny början av det här trots allt. Visserligen är jobbet enformigt och vi pratar inte så mycket med varandra, Benny och jag. Men det är skönt att kunna tiga ihop med någon. Han är bra och jag tror att han gillar mitt transport. Han har i alla fall sagt så några gånger. Kanske ska jag säga samma sak på honom. Vi får väl se. Ikväll ska vi ut och dansa. Det kan bli kul. Vi tar en 10-15 minuter på oss att veva fram den här tidsmaskinen.
Titta, det är så sött. Ja, det är sant. Det tycks ju gå bra för dem. Det är bara på ytan. Innerst inne är de otillfredsställda. Inne, inne är de otillfredsställda. Vad vet du om det? Jag känner min så här. Du kände din son på den tiden du var med. Du har ju varit med på den senare nu. Du har inte sett honom växa upp och bli bra grann. Du vet faktiskt stort sett ingenting. Var du varit där? Jag dog för ett tag sedan. Det var smärtsamt. Inte direkt, snarare intressant. Jaha. Ja, ni ska väl alla den vägen med andra, Mona, ja. Hur har du nu då? Du fick ta hissen ner, ja. Det är ganska vanligt, ja. Vi släpper ut nästan det. Ja, hur är det? Så verkar grabben ha det väldigt, väldigt bra just nu. Och du är bara väldigt avundsjuk. Icke! Du gör det allt roligare och bra. Vad menar du med det? Jag satt på utfrånliga spår. Kan du inte glömma att förlåta? Aldrig. Det var ju med han. Det spelar ingen roll! Dessutom så grät hon jag inte på min begravning. Undrar du på det? Men jag fan får du gå ut på honom. Jag tar det inte personligt. Det är ju ett tecken på att du lyckats. Nej. Du ska väl komma i fred, ska jag med en chans. Så du tror att du har rätt? Du tvekar. Kom här då! Nej, det gör vi inte. Vi kommer ju inte snacka.
skjuta upp allting nu igen? Ja, mamma. Du! Jag tycker faktiskt inte det är särskilt lustigt om vi jämför med din mor. Vad är det fel på henne? Nej, nej, nej. Hur kunde jag glömma det? Du som alltid har pratat så väl om din mamma. Men lämna henne nu! Lämna henne utanför det här. Det kan bli det. Peter, allt jag vill är att du och jag ska ha det bra ihop. Just nu så tycker jag inte att vi har någon kontakt alls. Vi har väl ganska bra kontakt i sig. Du Peter, jag flyttade ihop med dig så var det för att jag fått hela tiden. Jag var väldigt bra på din. Min kul. Precis. För det kan jag inte förstå. Det kan jag vara med jag vill och hur jag vill och om jag vill. Va? Peter, dig det kan ju bara få ut av dig. Klart jag vill. Jag är här. Okej, du är här. Du är här i ett hus. Men jag tycker att fan inte att det är som innan mitt mer. Peter tycker bara att de stora kraven är det. Jag vill ju så jävla. Fan, du slutar att prata. Men det är så jävla konstigt när du snackar för oss båda. Vad fan ska man alltid tjata så? För man kan väl visa vad man tycker. Så du tycker att när du sitter i den där förbannade.
slarvig. Den dag du kom till tid. Jag visste inte att du hade så ont av det. Jag ska inte göra om det, okej? Okay? Typ, ja, men jag sa ju förlåt, räcker det nu? För att beskriva som jag
jävla bra gäng. Kransväten, hade du hört någon gång innan? Hur de hemma på gården en gång? Är de gårdsmusikanter? Nej, på film. Jag tänkte. Nu var jag Peter någonstans. Jag vill inte följa med. Jag frågar mig. Han höll på att hålla om mig idag när jag frågar. Ja, han sa det. Nej, Benny, jag fattar inte vad det är med Peter just nu. Han är så. Oh, kan vara vårt jobb. Han blir helt avtrubbad. Ja, jag fattar att det är frågor, men på något sätt så är det som om det vore något mer. Jag tycker detta låter löjligt, det vet jag, men det känns som om någonting hade tagit ifrån honom alla hans ord. Då har jag alltid varit person mer eller mindre, men just nu så är det... Han kan aldrig vara svart. Ja, på vem då? Nej, men Benny, jag tycker ju jättemycket om det, det vet du. Jag vet inte hur länge jag orkar ha det så här. Anna, om du skulle fråga sig... Skitsamma, du vet vad jag menar. Jag gillar ju den grabben också, skitmycket. Fast han är komplett idiot som inte fattar vad han hittar dig. Oj, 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 vad du kunde snickra det. Det är jag expert på. Det är också Budfeldt. Hej, hej, hej. Det är det där också. Det är det där också. Ja, kul är det inte. Men så är det i alla fall inte man borde tjura jämt för den sakens skull. Och inte jag i alla fall. Ja, det önskar jag att jag kunde säga om Peter också. Det känns som om han ville att det skulle gå ut över oss två. Fast han inte ville. Nej då. Herregud. Men om det skulle vara så. Men om det är så. Vad ska jag då göra? Får han att känna sig bra på någonting? Kanske inte bra, men tillräckligt. Det är ju så himla lätt för dig att säga, men hur ska jag göra det? Du har rätt, jag vet. Det måste ju finnas något sätt. Ja, visst. För annars kan man slå i skallen med sin skiftnyckel eller vacker dag. Anna, du är ju enda hopp. Peter, jag menar allvar. Peter är viktig för mig. Vad ska jag göra? Få honom att snacka. Det tror inte du. Försök igen. Jag orkar inte med detta längre. Det är så jobbigt. Jag vet inte vad jag ska göra. Tack Ben för att du är den. Och du, räkningen kommer på posten. Ja, det smuskar. Du, ska vi gå bort till fiket och ta en kopp kaffe, eller? Är det sant? Ja. Nej, jag måste gå hem. Ja. Men vi kan ju göra... Nej, kan inte du komma hem någon gång och kaffe? Ja, det var det. Vad säger du? Vad säger du? Nej, hälsa. Ska jag göra det? Thank you.
att du satte in där i fanns. Den svingar snabbare runt dig och kräver din uppmärksamhet. Den dansen för allt det du tror på och för alla möten du ser. Den dansen för oro och rädsla. Den dansen dig svindla med ut. Den rör i din djupaste längtan. Och när det är vem du är du. Vi känner varann sedan länge. Min skuldblick är Ove och jag. Jag räds för dess krafter om natten och ökar dess krafter varje dag. Låt mig känna din
din hand om min hals. Kraftfull. Men jag står på ditt liv. Spelar inte roll. Kan jag låta
Är det inte förgäves?
Du vill vara en sån det, och så kommer en sån som andra och älska dig. Det är för obehagligt. Nej, men du har dåligt samvete. Jag gjorde inte så. Nej, du gjorde det för att straffa dig själv. Det är en psykolog. Jag vet vad för mitt huvud omtyckte att älska som alla andra. Klart du vill. Det var det. Det är svårt att älska något tillbaka. För du är ju eller hur? Ja. Du tror det känns älska någon då? Och du får något svar. Det är något annat. Vad är det? Vad gör du för något andra? Det är älskar henne. Är du nöjd nu? Ja. Yeah.
Vad gjorde du där? Tänkte jag skulle hälsa på dig. Ja, du är död. Det är ju genom dig. Jag vet inte står det. Så bra. Hur mår du? Ganska visset. Jag tänker på det. Du vet att det finns ett sätt att slippa ifrån det. Nej, det finns två sätt. Jag vet inte står det också. För folk som har sitt bara ett sätt. Men som du. Visste du det? Du har fel. Jag känner mig så. Jag har sett dig växa upp. Sätt mig krympa ihop menar du? Om det är så fel. Det blev ju bra på sist. Det lämnar jag inte av. Hur kan du säga så? Du har ju valt att bli som jag. Ska du väl vara lycklig efter lyckan? Nej, inte som du. Jag vet inte kärlek till det. Då är du lyckligare för det. Det gjorde ju riktigt ont, eller hur? Kanske det. Kan man inte känna smärta, kan man inte känna något. Så sett. Och så dumt. Det är bra på det. Jag tycker inte att det finns några andra chanser än smärta. Jo, Anna. Jag älskar henne. Och Benny. Han är min vän. Det är ju jag som gör det här. Kanske det. Men det är mänskligt att bli sårad. Bli sårad? Det är att vara människa, att vara människa, bli sårad. Tycker du att det är värt det? Ja, jag tror det. Nej, du vet inte. Det kommer inte ihåg på någon annan. Nej, aldrig. Vi tar med här och stanna. Men det är ju inte värt det. Förr eller senare blir du bara sårad igen. Bara för att någon får ett liv kommer. Nej, aldrig. Vad är det du håller fast? Du har ju bara ditt. Det räcker för mig. Jag kan inte göra något av det. Människor som vi kan aldrig göra något till det. Inte du kanske. Att du undervattar ner folk till en egen låga nivå. Du och lärarna och alla andra som snodde mig så mycket. Det är inte som ni. Även om man har varit dessa ändrat mig nu. Säg inte så. Skratt. Ja, bra. Tyder att jag är starkare än dig. Men jag är ju ändå din mor. Kan du göra så här mot mig? Hur kan du göra så mot mig då? Man ska inte alltid välja den lättaste vägen. Och stå inte vara människa trots allt. Orka våga. Det blir ju bara fel. För dig ja. Men jag ska i alla fall försöka. Kommer du gå upp det? Nej, det. Heller dör jag. Bra, gör det. Men först ska jag leva ett tag till. Hela jag. Du får inte. Jag förbjuder dig. Jag ringer inte dig. Jag är egentligen emot. Det är inte nu längre, bara ett minne. Fattar det? Alla! Alla! Yeah.
kan tacka för att det är alltså massa människor som har hjälpt till. Och då finns det säkert fyra då som vi tycker är viktigt. Det är Anders som har varit vår regissör. Det är Ove som har byggt scenen. Det är Patrik. Och det är Jonas. Och så en jätteapplåd för dem då. Och så är det så samlöst också.